Alexander sa EM-guld. Hur känns det? Nej, men det känns jättebra. Jag tyckte att det var väldigt kul och utmanande orientering idag. Så det var roligt men tufft att springa. Hur var det idag jämfört med igår, bortsett från då, distanserna? Nej, men jag tog med mig väldigt mycket från gårdagen. Jag har inte hunnit träna i den här terrängen tidigare så mycket egentligen. Så det var lite synd. Jag kände att jag hade kanske behövt få en tävling innan i den här terrängtypen. Så jag hade ändå en hel del som jag kunde ta med mig från gårdagens lopp och försöka göra bättre idag. Och vad var då nyckeln till framgången idag? Ja, men idag så fortfarande så känns det som det finns en hel del att lära sig i den här terrängen, och hade inte jättebra flytorientering hela tiden, utan det har blivit en hel del små missar, en halv minut här och kanske någon, ja, upp mot en minut kanske, men jag undvek i alla fall de större misstagen idag. Och du startade precis bakom Simona. Såg du henne i skogen eller? Ja, men precis. Vi kom i kapp varandra ungefär samtidigt. Jag såg Natalia och Andrine och Simona kom i kapp varandra samtidigt. Men sen sprang jag faktiskt ifrån dem direkt. Så det var ju en väldigt skön känsla att känna att jag var starkare än dem fysiskt. Ja, stort grattis till EM-guldet. Ja, men tack så mycket. Applauses and congratulations to the top six ladies at the European Championships. Long